Jag skulle rekommendera hit the deck i princip omedelbart. Och hålla oss lågt. Jag ser dig. Jo, jag vet. Det är samma här. Jag ser inte... Jo, vänta. Över bergskedjorna där. Åtminstone två flygplan. Antagligen inte våra. Jag ser den. Du kommer se ett litet rött streck markera fiendeplanen. Fox 2. Jag tror inte den där roboten träffar. Om den gör det så är det någon slags halvt mirakel. Jag ser inte ens var du är någonstans. Jag befinner mig över bergen. Jag befinner mig under bergen typ. Så kan man också göra. Nej, men är det dalen? Där har jag honom igen. Han har stuckit. Ser man på F10 då? Man ser dem. Alltså, du behöver radarkontakt för att kunna se dem. Se fienden på F10. Men du kan alltid se egna plan på F10. Ja, nej, men då är det... Då ser man i alla fall om man har någon egen låst. Eget plan, min klockan 12. Antagligen engaged med två fiender. Det är i alla fall Jora, jag tror det är två fiender. Jag tänker stanna lågt och se om jag kan komma undan med det här. Ups, det var visst lite bergigt. Fox 2! Han poppar flares. Det finns en nummer, det finns en till jäkel här också. Fox 2! Fox 2! Fox 2! Yes! Haha! Där fick du din jävel! That's one! Jag fick en Mirage 2000. Ja, jag såg det. Har dock inga robotar kvar, så det är kanske läge för mig att dra mig härifrån. Jag är på ingång. Det är uppfattat. Trimmar planet för att... Jag har bara en kapsel. Kanske inte ska fälla mot medel, utan jag borde helt enkelt bara dra mig upp mot kullarna, flyga lågt och försöka vara inconspicuous, so to speak. Ja, de gav en motmedelskapsel i alla fall. Det var ju snällt. Ja, det var väldigt snällt. Fick du en? Ja. Mycket bra. Så där, nu lyckades jag trimma planet lite för hårt åt andra hållet, bara för det. Nej, men det kändes bra att köra. Lite synd att jag missade det andra planet, för jag engagerade faktiskt två plan. Men det finns inte så mycket att säga om saken nu faktiskt. Förutom att jag behöver stiga hem och ladda om. Sen så är det ju så land... Ah, den här kärnan hade tydligen 74 och laddade så... Jag tycker om det här lilla systemet med halv-label, som du förstår vad jag menar. Det vill säga att det finns en liten BFF som förklarar vilket lag de tillhör, men inte mer än så. Ja, jag har inte sett någon än på tillräckligt nära håll. Fäller ut hjul och förbereder för att komma in för det. Vad som antagligen är en väldigt ohälsosam landning. Men jag behöver mer robotar så. Jag höll på att göra en ohälsosam landning också. Jag var inne i F10 och så när jag tittade ut så var jag omgiven av träd. Det låter som en synnerligen ohälsosam landning, svar jag. Det var bara, blev bara en förbiflygning. Dock så har jag ingen aning om vad för slags kommunikationsmedel övriga personer på servern sitter på. Så det finns en möjlighet att fältet är upptaget.
inte för att jag tror det på fullaste allvar, men... Nej, men saken är den. Jag tycker faktiskt om den här... Jag har inte vågat mig in på den här sortens servrar. Men jag måste faktiskt säga att jag tycker om lite hur det verkligen är liksom mer eller mindre kravlös action på dem. Ja, men det är ju bra träning om inte annat. Jo, men precis. Man får liksom den där mängdträningen man inte får annars. Jag tror jag förlorade... Yes. Jag förlorade ett ställ. Planet reverserar mot mig! Planet reverserar mot mig! Så tur det stannade där. Jag ska nog gå lite längre bort ifrån planet, tror jag. Men du kan ju tänka dig mitt face när det förbannade planet börjar reversera rakt mot min pilot. Det fortsätter reversera här på gräsmattan. Okej, det är bara upp i luften igen då. Det där var faktiskt fruktansvärt roligt. Det finns en F-18 på väg in just nu. Fientlig eller? Fientlig, din klockan 8. Längs med kusten, passerar nära exit i Kobaleri snart. Eller är det nu man ska köra vildrängstilen och säga Kobaleri X understruket? Fan, jag blackade out. Fick du honom? Marken fick mig igen. Ja. Man försöker vara the lowest flying motherfucker in the universe. Jag ser honom. Nu kommer du inte undan. Fan, ja, där är jag. Skäl inte min kill bara. Och jag säger inte det till dig. Jag säger det till alla andra på den här servern. Han ligger jäkligt lågt. Det är nästan lite snyggt faktiskt. Han har sett mig. Han har sett mig. Ja, alltså om du tror att jag tänker... Han vänder tillbaka. Nej, han har inte sett mig. Lås på den förbannade Horneten som ligger rakt framför dig, robotjävel! Varför... Varför vill du inte låsa på dem? Det är en IR-robot! Lås på dem! Kom igen! Lås på det förbannade flygplanet som ligger rakt fram! Det här är så frustrerande! Oj, jävlar vad mycket... Träff! Fick honom! Det var inte ens med en låsning det där, alltså. Boresight. Försökte så många piloter i Vietnam. Nej, men alltså det där var bara spännande.
Seriöst. Han kan inte ha sett mig. Han visste inte att jag låg bakom honom. Jag hade fel. Okej, okay, vi har samma F-18 och några och en Sur 27 på väg i min 12. Jag tror att killen kommer försöka vilja ha lite hem nu. Jag tror han kommer få också därför att jag ligger visserligen lågt, men jag ligger, jag är inte, nog inte svår att se om man bara använder sin radar. Nej, man skulle ju ha det här grönspräckliga på kärran. Ja, så att jag inte kan byta skin till det grönspräckliga, det är också en sån där grej som är lite vad fan. Sur 27an engagerar mig. Men det finns en F-18 där som kommer täcka mig, så det handlar bara om att hans robot ska träffa Sur 27an innan. Nej, Sur 27an nedkämpade F-18, tror jag. Jag vet inte, såg att det var två saker som... Jag har en Sur 27a på häcken. Fäller fan. Det var ett träd i vägen igen. Uppfattat, bekräftar Sur 27a i min häck. Om jag ska trimma in maskinen då, så den inte dyker så fort jag släpper spaken. Kanske det blir lättare. Kom igen, gå efter min polare istället. Det där är Buddy Spike, så jag kan inte skjuta direkt. Jag tror att killen i F-18 bakom mig precis kraschade. Jag såg två stycken bakom dig krascha precis innan jag återträd. Tony crashed. Fan, Sukhoi. Sukhoien kraschade inte. Utan i sådana fall så är det bara... Var det bara F-18 som kraschade? Ja, men det var en som blev nedskjuten också. Exploderade mitt där. Och en som kraschade. Där har vi ytterligare en nedskjutning. Sur 27 är borta. Där! Tango, tango, tango! Han är nedanför mig. Eagle. Eagles flood. Nej, vänta. Sukhoi. Du har någon högt också som skjuter robot uppifrån. Fox 2! Kan det vara? Det är nog våran F-15 som skjuter. Jag är träffad. Oh, kom igen. Kraschade? Nej, det där var min kill, din förbannade idiot. Ah, ja. En nedskjutning som eller en träff som leder till att planet kraschar är fortfarande nedskjutning i min bok. Ja, det borde det vara. I alla fall är jag rätt övertygad om att det var det som hände, men jag är inte säker. Alltså, ja, det kan vara F-15. Det kan vara så att roboten helt enkelt missade faktiskt. Jag tänker inte spekulera mer i det. Jag tar stolthet i de två bekräftade nedskjutningar jag redan har faktiskt. Liksom, det är verkligen att gimpa sig själv och sitta i en AJS och göra det här. Ja, det här är inte rätt kärra. Ska vi se, har vi... Det är rätt kärra, det är rätt pilot, det är bara fel motståndare. Liksom, för att det skulle vara en rättvis fight skulle motståndaren vara typ F4-or. Ja, men jag är inte byggt för, eller AJ är inte byggt för detta överhuvudtaget. Den har inte ens en radar som liksom, du vet, mäter avståndet till målet. I det här fallet så är det liksom, i det här fallet så skulle jag vilja uppfinna en tidsmaskin bara för att säga till dem som designade AJS, sätt i en automatkanon. Alltså, seriöst, jag skulle göra mycket för att få ha en intern automatkanon i den här skiten. Framförallt för luftstrider. Sen så är det också lite så att den här dogfight-servern verkar också lida lite av momentum
symptomet, om du förstår vad jag menar. Så fort ena sidan får ett litet momentum så kan de fortsätta att steamrolla den andra sidan. Tony sticker hemåt. Ja, jag Du ligger annars rätt... han disconnectade nu. Men annars låg du rätt nära för att nedkämpa honom. Ja. En F-15 är på väg mot dig. En F-18 är på väg mot dig. Stick mot mig. Om du vet vart jag är, stick mot mig. Jag tror jag tog en träff. Ja, du tog en träff från... den förbannade geken. Jag har honom min klockan 12 och ser om jag inte kan försöka hämnas dig på något vis. Vi gör det där igen. Geken, han skjuter mot någon annan, vilket är jättebra, för då skjuter han inte mot mig. Där är den geken. Fox 2. Gå hem och bygg revell med dig! Förlåt, det där var jätteelakt sagt, eller hur? Jag vet inte, vad sa du? Jag sa att han skulle gå hem och bygga revell. Ja, det kan man göra. Jag fick honom i alla fall. Med en 24J av alla saker. Jag sticker hemåt. Låter F-18 täcka mig. Om nu F-18 är så inclined. Sur 7 på väg in. Min klockan 6. Jag vänder bakom kullen här och re-engage Sur 7. Ja, jag ser det. Sur 27, min klockan 12. Se också upp, för vi har en Hornet där. Ja, jag har ingen nails ens. F-18 skrämmer iväg killen. Han har avlossat 2 winders mot Sur 27. Sur 27 går till motanfall mot Hornet, vi måste ingripa. Fan också. Håll där, jag har dem. Jag har någonting har jag i alla fall rakt fram. Okänt vad. Jag tror att jag håller på att dö här, men... Ja, det är fientligt luftvärn. Jag ligger för nära fiendens flygbas. Skjuter ut mig. Eller så flög jag helt enkelt sönder flygplanet. Det är också en möjlighet. Fox 2. Ha! Fick du honom? Splash! Bra jobbat! Eller ja, det vet jag inte. Han dog i alla fall, men det kom inte upp någonting på... Vår F-18-pilot är lite sur över Siras taktik om att flyga tillbaka in över SAM sites. Du har en F-18 i din sexa. F-18 i din sexa. I know. Jag skyndade mig med all hast åt ditt håll. Jo då, alltså... confirmed kill. Ja, där dök upp. Det tog en stund bara.
Jaha, nu dog jag tydligen. Skulle jag kolla precis kartan och skulle se var han var, då sa jag att han var på mig och så bara plopp försvann min ikon. Jag önskar, om det finns en sak jag önskar jag kunde ställa in, så är det att jag kunde ställa in att stolen var i lägsta läget redan från början. Ja, det problemet har inte jag. Jag bara nollställer min... IR, ja. Ja. Alltså att ge sig på det här utan track IR är för övrigt antagligen någonstans i närheten av vansinne. Mål klockan 12, en sur 7 Siras. F-18 engagerar. Jag tror att... Inte säkert, nej, inte robot på vägen mot mig. Jo då, robot på vägen mot mig. Ja, DCS kraschar för mig, jag kommer in strax. Men alltså, jag vet inte vad som hände. Jag tror att han potshotade en IR-robot mot mig. Eftersom jag trailade. Nej, det står bara Blue player shooter died och sen shooter in AGS crashed. Ah, ja. Vad hände då? Var du högt upp eller? Nej! Jag var lågt och mina manövrar var inte bortom vad planet egentligen ska klara av. Jag tror att det var en vapenträff som inte registrerades. Det är i alla fall vad jag tror. Sen så behöver det jag tror inte nödvändigtvis vara korrekt, men... just nu så har vi två tango på väg mot vår flygbas. En F-15 och en F-18. Jag är inte helt säker på att engagera med det bästa att göra. Ja, jag är på väg in igen. Jag ska bara hitta mig själv i listan. Uppfattat. Just nu så ligger jag flanking jämfört med fienden. Jag ligger uppe i dalgångarna och ser om de vill invänta mina polare i F-18 som är på väg. Och F-15, det är en hel del som faktiskt är på väg. Men som sagt, jag ligger i dalgången så de behöver ha en rejäl kapacitet om de ska kunna plocka mig här. Om de ens ser mig. Sen så tror jag att de ser mig, men det är en spekulation. En sur 27 är kvar. Jag har honom. Han ligger lågt över bergen. Dock på fel sida för mig. Ah, vänta! Pop up! F-18! Ah, han fick mig. Inte ens ett snack om saken. Han försvann från kartan och så dök han upp på min sexa. Varför han ens mötes med en robot, det vet jag faktiskt inte. Hade jag varit han så hade jag kört akan på det avståndet. Det hade varit säkrare. Kanske inte så duktig på akan. Okej, vi har bara... Du har sur 27 in klockan 10. Jag hjälper dig med sur 27an. Men det verkar också som att... Vilket håll är han på väg? Jag har tappat honom på radarn, så kom ihåg att bara för att någonting har försvunnit från radarn så verkar det som att... han har dykt upp på radarn igen. Din klockan 11. Det verkar som att folk kan flyga under radartäckningen här. Vilket faktiskt är rätt coolt. Jag ser något rökmolnet mot havet. Buddy Spike, det där är du. Min klockan tre. Han är fortfarande någonstans lågt över bergen. Ja, jag har honom i häcken. Jag vet inte ens var... Där är du.
Att han vet inte att jag är här tydligen. Jo, det visste han. Där är vi något som är nedskjutet. Det var jag. Nej, men det där var faktiskt värt ett plan för att få den läxan att veta att bara för att någonting har försvunnit från F10 betyder inte att den har försvunnit, utan det kan vara så enkelt att de har gått under radartäckningen. Ja, men de syns väl bara om AWACS eller något av våra egna plan belyser dem. Det var en fallskärm. Sen så är det också så att det är faktiskt lite roligt att som jag har förstått det så ligger det inte så mycket ära i att skjuta ner en AJS. Och jag tror, där kanske det mitt DCS. Jag hoppar in igen, men det kommer ta ett tag. Stand back.